Nej, SPK suger, jag vill inte följa med. De förlorar jämt. Jämt. Nej, du får gå själv. Ja, det är bra. Ha det bra. Hej, hej. Nej. Men har de slutat att göra dem rosa? Nej, men vad fan. Hej, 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 hej. Hej, hej. Hur är det? Ja, lite sådär. Men varför hela världen då? Hur världen ser ut nu för tiden. Det är massa som händer med ebola-hoten. Och det i Sverige de smälter. Och flyktingbarnen de drunknar. Och FBK de förlorar. Ja, och så har de slutat att tillverka din favoritgodis också, va? Visst du det? Jaha, men du, då har jag grejen för dig. En helt ny form av glasögon. Glasögon. Jajamän. Med SD-filter. SD-filter. Med de här glasögonen, förstår du, då ser du på världen på ett helt nytt sätt. De skyddar dig mot obehagligheter runt omkring dig och tillåter dig att fokusera bara på dig själv. På mig själv, ja. Jajamän. Ser du till exempel tiggaren där borta? Ja. Då sätter du på dig de här glasögonen och så tittar du igen. Ja, pröva här nu. Okej. Ah. Jävlar, hon är borta. Ja. De här glasögonen, förstår du, de är utrustade med flera sorters filter. Bland annat ett fattigdomsfilter som tar bort all fattigdom runt omkring dig. All fattigdom? Jajamensan. Dessutom så kommer med den senaste varianten av det så kallade ML-filtret. Mänskligt lidande. Nu kan du lugnt se på nyheterna, läsa tidningen. Så fort du närmar dig någonting om drunknande flyktingar, krig och annat elände, då sorterar glasögonen helt enkelt bort det och visar istället en bild på en leende Jimmy Åkesson. Ja, som serverar pensionärer kanelbullar. Kanelbullar? Jajamän, och gillar man inte kanelbullar, då har vi en variant med stekt falukorv också. Är det verkligen sant? Jajamänsan. Ja, dessutom så kommer de med det så kallade PK-filtret. Politiskt korrekt igen. Uh-huh. Kommer en sån här Trump som medkänsla, solidaritet och sån där jävla skit. Då filtrerar glasögonen helt enkelt bort det. Ja, och då kommer kanelbullarna igen. Nej. Då visar vi istället en liten filmsekvens med Erik Almqvist som besöker en bombad skola i Syrien. Uh-huh. Där han delar ut pennor för att visa hur bra det är och hjälpa till på plats. Uh-huh. Ja, nej, jag vet faktiskt inte. Ja, men du, vänta ännu, sätt på dig glasögon. Uh-huh. Ja, sätt på dig dem nu. Vill du hjälpa de katastrofdrabbade i Mongoliet, snälla? Nej, nu bara försvann ju du. Där går Erik i Syrien. Visst är det fantastiskt, va? Nej, men du, Alba, nej. Ja, kom igen, det funkar skitbra som 3D-glasögon på bio också. Funkar perfekt om du blir politiker. Fungerar det på idioter också då, eller? Jajamensan. IQ-filtret aktiverar det här i mitten. Ja, men nu försvann ju du. Nej, men hallå, inte du vill gärna. Jag tror det i alla fall. Det var verkligen en bra idé det här, men du får titta själv.
stabila. Det här är ju fantastiskt. 14 kronor, Sabina. 14 kronor på en dag. Fortsätter du så här, då vi snart 100 kronor på en vecka. Sabina, det blir bäst. Det var ju din idé trots allt. Jag står ju bara för arbetet. Det är du som är hjärnan bakom det. Det är inte så svårt. Nej, en av de starkaste drivkrafterna på människorna är deras medlidande. Om man bara kan spela på de rätta strängarna så kan man kamma in sådana här summor. de naiva jävla svenskarna. Bara de ser en tiggare så slänger de sina pengar efter dem. Och så här ligger vi och badar i deras pengar. Sabina, kom och bada med mig. Nej, tack, det är bra. Ja, så kan det vara, så kan det vara. Du, Sabina, ta de här penningarna och köp dig en bil. Det har du förtjänat. Tack så mycket. Elvira! Jag hade kunnat ta jobb som lärare.